Hej på er! Då var det dags igen för en kort liten produktvideo. Och idag har jag valt en ny produkt i vår butik. Den här finns både på Packer av Sverige och Friluftskaminer. Och det är en sån här liten ihopfällbar campingstol. Och den här heter Big Agnes Skyline UL Chair, tror jag den heter. Och det är en stol som väger 794 gram. Är ihopfällbar på ett väldigt snabbt och smidigt sätt. Den blir ungefär, ja, vad kan man säga, som en Nalgene-flaska, något längre kanske, ihoppackat läge. Och de här är perfekta att ha med sig på lyxcampingturen när man vill sitta lite gött. Det är inte så himla mycket vikt ändå som vi snackar om när det är 794 gram. Så att vissa turer kan jag tycka att det är värt att ha med en av de här stolarna ut. Big Agnes är ju kända för att göra bra kvalitetslättviktsprodukter, så att den här stolen är inget undantag. Och jag tycker man sitter kanonskönt i den. Den är också väldigt lätt att montera ihop. Det är liksom, det går inte att göra fel. Alla ben har sin speciella plats. Benen är också färgkodade här när man ska stoppa in dem i själva fickorna. Så att det går liksom inte att göra fel. Så att jag tycker ni ska gå in och kika på den här stolen på hemsidan. Och som sagt, den finns både på Packer av Sverige och Friluftskaminer nu då. Så ifall ni har tänkt att beställa något från Friluftskaminer så kan ni lika gärna köpa de grejerna och stolen på från samma sajt då. Slipper ni att vara inne på flera olika. Yes. Frågor så är det bara att skriva såklart i kommentarerna eller ringa, mejla och så vidare. Så finns vi här. Tack så mycket. Ha det gott. Hej.